er det tid til, at kvinden træder frem og siger, det er mit ansvar, men her kommer jeg, og jeg råder over store kræfter. Den danske præsten Britta Haugen skapar dans av evangeliet. Kvinnorna vill nu tala sitt eget språk i kyrkan. Det är kvinnorna som står för förnyelsen av kyrkan. Tro idag, söndag i TV2. Tro idag klockan 19 i morgon söndag, Traste Lindén en timme tidigare, alltså klockan 18. Än är det lördag, ni ser oss, vi ser inte er just nu, och det är ju så som det ska vara. Men tänk er för ett ögonblick att era tv-apparater fungerade så att säga åt andra hållet. Och att man till exempel i regeringskansliet kunde sitta och spana på hur det går till hemma i tv-soffan dag som natt. Vad kan man föreställa sig det? Då är man också i rätt stämning för kvällens långfilm där de två huvudrollerna görs dels av John Hurt, han som var elefantmannen för några år sedan. Och dels rollen som O'Brien, den görs av Richard Burton, och det blev denne filmgigants sista spelfilmsroll. Klockan slår 13 slag, det luktar kol, det luktar terror, och det är tid att börja kvällens mardröm.